på er, Bussborg här. Vi har stängt av motorn. Bussen har fått gå på tomgång en minut här efter att jag stannade. Det är för att det här är en ganska gammal buss. Och de behöver man vara lite varsam med. Det här är vagn 4401. Från 2009. Den har gått, vad står det nu? 47 000 mil. Och det är ett par stycken, va? För att de ska gå mjukt och fint hela tiden. Så när man stannar till exempel så låter man dem gå på tomgång en minut. Eller när man startar så får de gå en minut innan man kör igång liksom. Ni är säkert åkt med ryckiga bussar någon gång. Ni vet, de bromsar lite ryckigt eller gasar så det blir så här knyck och sådär, va. Och det är inte alltid vårat fel. Det är lätt att man tänker att men gud, han kan inte köra den här chauffören. Men det kan faktiskt vara bussen som är på dåligt humör. Om man inte är så stressad när man ska åka iväg utan man låter dem gå lite innan man gasar så brukar de sköta sig faktiskt. Särskilt med de här boggivagnarna, de går ju på 13 mycket. Av någon anledning, det är väl Östgötatrafiken som har bestämt att de ska göra det. Men då alltså, har vi en sträcka där de går på E4 lite grann. Och vissa bussar går inte mer än 50-60. Liksom. Man håller gasen i botten, händer ingenting. Och då kan det ju vara att det är en trött buss. Liksom. Det är dagen före julafton. Dagen före dagen. Det är väldigt torrt på backen alltså. Inte mycket snö att skryta med. Och de sa på radio att det verkar inte bli någon snö innan imorgon heller. Så. Vi ska åka ner till Borås nu. Jag slutar 14:45 här idag. Kör runt lite på landsorten nu. Sen drar vi direkt till Borås hem till Pärna och firar jul där. Hoppas verkligen att Västergötland är lite bättre. Alltså Borås är ju känt för att vara regnigt och blött. Va? Men man kan ju alltid hoppas på någon snöflinga kanske. Sen jobbar jag inte förrän den 28 igen. Så det är skönt med lite ledigt. Ledig nyår blev jag också. Det är mycket trevligt. Mycket trevligt. Nej, det är dags att åka iväg. 507. Hej då! Vad fin den blir. Nu är maten färdig. Mums fyller babba. Aj gud, vad varm det var! Det är fågel! Wow, kolla in. Vad mäktigt. Idag bjuder köket på cashewfärs. Det är lite cashew, lite morot. Lite, vad är det mer? Kryddor. Får man läxa till lite om man kan. Skål! Så där då, blev jag avsläppt på resecentrum igen. Vid min buss. Ska vi starta igång skiten här. Jag har inte gjort något. Det är dörren. Ja, nu fattar jag. Behålla tryck för lågt. Nice! Ska vi se vad vi ska köra. Vi ska köra 521, Ljungsbro-Jajamän. Avgång 12:20. Om 4 minuter. Han hade ju rast i 1,5 timme då. Eftersom att man står still i mer än jag tror en halvtimme. Bör man blåsa i alkoholåset igen. Hallå! Kör försiktigt! Okej! Okay. Let's do this! Alltså dessa dagar blir det ju himla smutsigt, ser ni? Det är ju skitsvårt att se alltså bilar och grejer som kommer. Och när man ska ut från hållplatsen och sådär. Här måste vi göra någonting åt, va?
Gnugga, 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 gnugga bort den sura min. Gnugga, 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 gnugga. Bort. Bort den sura min. Sådär, nu är vi fit for fight igen. Det är soligt ute. Ganska nice egentligen. Men som sagt, då vill man hålla speglarna rena. Så att man inte missar något viktigt. Hade bara 2 minuter här i Björka. Så kör vi igen. Dags att åka. Sådär. Det var sista resenären för den här turen. Det var linje 20. Hade bara en liten människa. Från Resecentrum upp till Mjärdevi. Ja, jag gissade det. Jag förväntade mig faktiskt inte att ha en enda kotte i bussen. Så nu ska jag bort och ställa mig här i parkeringsfickan här, tänkte jag. Och vänta in tiden till nästa tur. Jag avgår inte förrän som en kvart nästa gång. Och det är sista turen, sen får jag åka hem. Bussen blev lite seg nu faktiskt. Då brukar en omstart göras i husen. Alltså det är egentligen, de här bussarna är egentligen som rullande datorer alltså. Krånglar så är det bara att starta om och så funkar det igen. Det brukar faktiskt vara så. Det har varit väldigt lugnt och skönt den här dagen. Väldigt lite folk. Och de som har varit väldigt på bra humör. Kanske ska med bussen och åka iväg över jul och sådär. Så det har varit bra stämning. Och den här är ju en riktig stämningshöjare, va? Så ja, det har varit skojigt. Lite glada barn och sådär. Här ska vi se. Klart och betärt. Vi går igenom bussen också så att det inte är några kvarglömda grejer. Och här bak ser det bra ut. Ja. Gött. Det återstår väl bara för mig att säga tack för det här året. Det har varit kul. Det har hänt. Nej, men det har varit himla händelserikt år alltså. När rasistvideon fick ju en riktig skjuts alltså. Och det var askul. Jätteroligt, men jag blev väldigt missförstådd där. Det var många som inte fattade riktigt min poäng. Och jävla rasist, du ska dö och sådär. Kul. Alltså det är båda gott här för 2017 nu med min kanal här. Jag har hela Evernote fullt med anteckningar om massa idéer och grejer som jag vill göra. Det är bara tiden som ska till också. Vi ska ju flytta nu i januari och frågan är om jag kommer få så mycket mer tid nästa år än vad jag har haft nu. Det blir sporadiskt som ni märker. Det kommer ut en video när det kommer liksom. Men jag tycker det är jätteroligt. Jag älskar era kommentarer. Alltså jag läser allihop. Och jag gillar när ni kommer fram och säger hej på bussen och sådär. Det gör verkligen min dag. Alltså det är toppen. Så fortsätt med det. Det är också många som säger så här, men kan du inte vlogga under en hel dag liksom så här, eller filma när du kör och så. Det här är tyvärr det närmaste jag kommer. Jag har faktiskt testat att filma, sätta upp kameran i bussen och liksom filma så att man ser liksom bara ratten och instrumentpanelen och så där och så lite ut från rutan. Det funkar tyvärr inte för att det räknas som otillåten kameraövervakning. Det låter töntigt alltså, men tyvärr. Även om det är liksom en tillfälligt uppsatt kamera och man inte ser några resenärer eller någonting så riskerar företaget att bli av med sitt kameraövervakningstillstånd för de kameran som sitter i bussen. Så att som det ser ut nu så är det ganska omöjligt att liksom filma när man kör. Det var faktiskt det som var min plan med den här kanalen, att liksom sätta upp kameran på det viset och liksom kommentera typ som gamers som spelar på YouTube sitter och kommenterar. Typ så vill jag göra med att köra buss. Men det är svårt rent juridiskt tyvärr alltså. Så ja, som sagt, sista turen nu. Sen dra till Borås, fira jul. Alltså det jag längtar mest efter. Det är Kalle Anka och Mozartkulor. Sen verkar det som att responsen jag fick på förra videon visar att det faktiskt är många som vill att jag ska synas mer på Snapchat. Så jag dyker nog upp där, ska ni se. Ha en jättebra jul. Eller ja, antagligen så har väl julafton redan varit när den här videon kommit upp, om jag känner mig själv. God fortsättning då. Så säger vi. Hoppas ni får en fin början på det nya året. Ta hand om er. Hej då på er.